Hej YouTube! Idag kommer jag spela in ett avsnitt om hur man gör cornflakes med dun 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 dun. Äpple. Nej. Jo, jag kommer visa hur man äter ett cornflakes. Nu visar jag. Kom med här. Ta ett cornflakes. Där känner jag ett cornflakes. Så här. Man äter den på hälften. Sen bryter man den. Så stoppar man ihop dem. Mosar dem och sen gör man så. Då har man ätit ett cornflakes. Det var det jag ville